Välkomna till Brown Bag Lunches. Det här är en samtalsserie producerad av Skissernas museum i Lund. Och varannan vecka så fördjupar vi oss i den kreativa processen tillsammans med gäster från olika yrkesbakgrunder. Mitt namn är Paola Pelletieri. Jag arbetar som copywriter och manusförfattare och jag har en magister i litterär gestaltning. Och det är alltså jag som är host för de här samtalen. Brown Bag Lunches är också en podcast och vill man lyssna så finns den där poddar finns. Och med mig idag har jag konstnär Charlotte Gyllenhammar. Välkommen. Tack. Tack för att du ville komma hit. Ja, tack. Roligt att vara här. Jätteroligt. Jag ska säga lite kort om dig innan vi börjar prata om allt vi ska prata om. Mm. Du är född 1963 i Göteborg. Mm. Du blev utbildad vid The Royal College of Art i London och Kungliga Konsthögskolan i Stockholm. Mm. Och 95 så blev du utnämnd till professor vid Konsthögskolan i Malmö. Mm. Ditt genombrott på den svenska konstscenen gjorde du 93 med verket Dö för mig. Dö för dig, ja. Som var en upp- och nervänd ek över Drottninggatan i Stockholm. Och du är en av Sveriges mest kända konstnärer. Du representerade i många samlingar och du har ju utfört verk i offentliga rum också. Och du jobbar med allt från måleri och skulptur till fotografi, film och installation. Ofta så utforskar du skiljelinjen mellan det privata och det offentliga med återkommande teman som identitet, utsatthet och gränser. Den 17 november 2020, alltså snart. Mm. Mm. Till den 28 februari 2021 så är du aktuell här på Skissernas museum med en separat utställning. Där ett urval av dina skulpturer, fotografier och filmverk visas. Så jag tänkte bara börja med att fråga dig. Alltså dina verk väcker ju ofta dramatiska känslor och existentiella tankar hos publiken. Är det någonting som du medvetet strävar efter? Eller blir det bara så? Jag tror det blir så. Det är nog mina egna upplevelser, erfarenheter och behov är kanske fel att säga. Men det som jag är uppfylld av, det är det jag också gestaltar. Det är det som kommer ut. Och man kanske kan tala om ett inre tryck. Och det inre trycket ger ett uttryck och gör ett avtryck. Och det är det vi ser som har tagit gestalt i mina då verk och utställningar och också i mötena mellan dem. Och där det sker saker som ibland kan vara nya även för mig. Mm. Och när du säger ett inre tryck, sa du det? Ja. Ja, det lät så intressant. Jag tänker så här, ger det låter också då som att det ger en release, att få ur sig absolut, någonting. Absolut, det ger en release. Ja. Därför att, och det är ingenting, alltså för mig har ju det varit naturligt att leva med detta inre tryck, men det är ett ganska bra, en bra beskrivning av vad som pågår och det är ju precis som du säger då, en release, som man säger på engelska. Det byggs ju upp och eftersom jag så tidigt började, uppenbarligen hade jag ett behov av att uttrycka mig. Mm. Och det var ju för ett litet barn så är det ju lust att uttrycka sig, det primära. Men i den här lusten så dolde sig också ett behov som var djupare och som kanske överraskat mig själv genom åren. Och det som jag tycker är rätt intressant är att jag kan se att redan som väldigt liten så fanns det en slags, jag vet inte vad man ska kalla det, en konstitution eller en ordning eller en disposition som gav, som ledde vidare kan man säga. Mm. Ja. För jag tänker då så här, om du har det här, det låter verkligen som ett behov av att uttrycka dig. Är det och lust vill jag understryka. Ja, lust. Jo, men det är klart också. Det är också både lust, behov, ilska eller förundran. Ja. Alla de sakerna måste ut. Liksom. Men betyder det att du aldrig tar längre pauser då från ditt skapande utan att det hela tiden är... Nej, det betyder absolut inte att jag tar... Alltså jag tar pauser. Mm. Men jag kan inte säga att jag tar ju inte pauser från mig själv. Det går inte. Jag skulle gärna göra det ibland. Ja, men det vore väldigt skönt. Eller hur? Men det går ju inte. Och jag fick frågan tidigare nu i veckan här.
alltså när jag jobbar, hur jag jobbar, apropå processer och skisser. Ja. Och är du så här 9-5? Ja. Och det är ju kanske inte. Jag står inte, som en gammal klasskompis sa till mig på Mejan eller Konsthögskolan, jag kan inte stå och blöda hela tiden. Och det tyckte jag var ganska bra. Ja. För jag har ju då kollegor som verkligen står hela tiden på något sätt. Att det går rätt ut i pennan eller rätt ut i handen. Men jag behöver verka och ruva, brukar jag säga, ja, också. Det. Och det byggs upp och sen så är det mer en eruption, kanske mer som en vulkan. Mm. Jag tror det är därför jag har också, i den här utställningen har jag faktiskt gjort vulkanlika verk och talar ju om berg, och vi sitter här bland montagen, och montage har jag valt istället för collage, för att det mount, som är på engelska, att det är mount. Mm. Så att berget, montage, montagne och vulkanen liksom, som formskapare har en betydelse i den här utställningen. Mm. Även om den då är väldigt, vad säger, mänskligt figurativ, så har jag också tänkt på material och landskap och själva tillblivelsen liksom, av form. För nu tänker jag så här, du pratar om vulkan och eruption och release, ja, allt där, så tänker jag, det är ju någonting som kommer underifrån och uppåt. Ja. Men ja, ser du också så att nervända perspektivet, ja, är någonting som är väldigt återkommande i ditt konstnärskap. Vad är det som lockar med det då? Nej, men det kanske är det här som inte jag styr, att någonting hamnar man upp och ner, hänger upp och ner, så är det i och för sig en skräck att bli fixerad i den positionen, och det har väl i och för sig visat i de här filmerna. Men det finns också att någonting kommer utifrån eller uppifrån eller från ett oväntat håll och befriar mig då. Så det är inte bara release från mig, utan någonting annat kanske kan befria mig. Mm. Och då har jag nog tänkt väldigt grundläggande, både från när jag var liten men även när jag var student och första åren på Konsthögskolan, så tänkte jag väldigt mycket på gränser och vad som gäller. Jag ville hela tiden veta vad som gäller, och jag kände att jag var aldrig tillfredsställd med svar. Jag tyckte att jag fick godtyckliga svar. Och jag hade hela tiden, men varför då? Vad betyder det? Eller måste jag det? Nej, men alltså, mina frågor ledde hela tiden lite grann nästan utanför rummet. Söka gränsen på något sätt. Ja, och det märkte jag också när jag målade, att jag kunde inte liksom finna mig i den här duken. Jag kunde inte, varför ska det vara sånt här material? Varför målar vi på en canvas eller på en duk? Jag gillade inte duken, och jag gillade inte riktigt spännramarna egentligen, och jag gillade knappt oljefärgen heller. Så jag var lite så här, varför ska jag måla på den här, vad är det för jävla, ursäkta svordomen, gräng här? Och varför, alltså det, jag var på något sätt frustrerad, och då så gjorde jag mål. Alltså jag tyckte också att själva duken och målningen var den här tomma ytan. Mm. Den var mer som kvicksand för mig, eller som någon avgrund. Så att jag spännade nog emot, rent konkret så höll jag tag i ramen så här, och för att inte sjunka in eller flyga in där. Eller jag skulle säga falla in i bilden. Och då började jag måla på ting, som jag sa, saker. Att jag ville att det ska vara en träskiva och inte en duk. Och sen började jag, när jag gick ut i verkstaden eller gick ner i verkstaden och sågade upp bitar, så tyckte jag var roligt att de inte hade det här väntade formatet, utan att det kanske var en lång planka som jag målade på. Mm. Och att jag blev befriad av det, att det inte var den här duken som bara väntade på att sluka mig. Liksom. Men alltså, och då kände jag mig hjälplös lite inför duken, så jag behövde styra upp det hela och ha föremål, objekt, material som hade en faktiskhet, att det var vägde en viss. Därför att jag visste ju ingenting, det fanns ingenting som gällde. Det fanns inga regler som någon i alla fall ville uttala.
Så jag undrade, vad är det då som gäller? För att jag märkte att jag kunde ju verkligen gå fel och göra bort mig och bli utskrattad som ung student om man sa frågan något dumt eller hade gjort något dumt. Så blev det, straffet var inte att man blev relegerad eller utkastad, det var mer att man blev utskrattad. Mm. Och det var ju väldigt förargligt om man inte hade förstått de här reglerna som var outtalade. Så jag försökte ta reda på, vad är det för regler nu då? Och då vill jag veta om jag går med eller om jag går emot, så att jag kan göra ett val. För det låter ju som, när jag hör dig beskriva det, så låter det som att det är någon slags kamp mellan att liksom söka och hitta gränsen och sen samtidigt spränga den. Att det blir som en... Man kan inte spränga den om man inte vet vad den är. Precis. Då blir det en total upplösning. Och det är det jag tycker också, att det är ju dygder liksom i den samtida konsten, och man kan säga från modernismen liksom och framåt, så är dygderna liksom, det är ju brott, uppbrott, brott, gränsöverskridande, nyskapande, det innovativa. Och det var ju ett väldigt så här, herregud, jag måste liksom göra det här. Alltså, hade man inte ens någon grund att stå på, utan det var en total, att man tumlade runt i en slags intighet och försökte hitta vad är det jag ska överskrida. Ja, och om det inte finns gränser, eller ännu egentligen svårare, om man inte, ingen erkänner vilka gränser som finns. För det var liksom outtalat. Och det är naturligtvis livet självt, att man kan inte gå och få en instruktionsbok. Mm. Men som ung, jag var också ovanligt ung, och det fick jag ju också höra, så då fick jag ju inte... Om jag ställde för mycket frågor så började alla bara skratta och sa att du får vänta lite. Det får jag, du är så ung, så. Apropå det där med att rädslan för att bli utskrattad. Så jag tänker på så här, sårbarhet och utsatthet är ju ofta också ord som kommer upp i beskrivning av dina verk. Och personligen så tycker jag att det finns ju något väldigt sårbart i den kreativa processen. Lite som du är inne på här, att man är rädd för att bli utskrattad, man ställer ut sig själv liksom... Tycker du att det liksom finns någon slags, alltså det är viktigt att vara villig att bjuda på den där? Jag tror jag vet vad du ska fråga. Ja. Nej, men jag tycker att det är viktigt att vara löjlig och att vara i sin öppenhet eller i sin ovisshet, öppenhet, i sin... att inte veta eller att inte förstå, att våga uppehålla sig i det tillståndet, det är ju faktiskt att gå in i ateljén och vara öppen. Och det är ett ganska jobbigt tillstånd faktiskt. Ovissheten. För man vill ju gärna veta, man vill ha kontroll, eller man och man, jag vill det. Mm. Och att gå in och utsätta sig också för det, att sätta sig eller stå i ateljén och inte veta. Och det påminner jag mig om då, om och om igen, att det är ju precis det här du har eftersträvat. Du vill ju precis vara här. Att det är öppet, att du inte vet. Men för det krävs ganska tjocka väggar, att man får vara där i det rummet. Och om man vill göra bort sig eller inte veta, tappa kontrollen, vara löjlig. Men i den öppenheten, det är ju då också någonting händer. Mm. Men om man bestämmer sig innan, då har man ju redan stängt sig. Och det är det jag försöker hela tiden påminna. Men jag själv växer ju gärna igen och värjer mig lite för det här tillståndet. För det är ju varje gång så är det ju rätt så... det kan vara upprörande eller störande eller... urtråkigt kan det vara också att stöta på det här ovissa och rent ut sagt skrämmande också. Jag tänker det, att det krävs mycket mod att stanna i det tillståndet och kanske inte frestas att välja den trygga lösningen. Och jag tänker också där med, du har ju blivit så otroligt känd och erkänd, och kan det påverka dig i den processen att du... Kanske, jag vet inte hur du tänker med publiken och vad de förväntar sig och allt sånt där. Ja, nej, men det tycker jag att... Alltså, jag tycker det är ett privilegium att dels att jag har valt det jag gör
jag har valt det och fortsatt göra det. Och att jag dessutom då lever på det och att jag dessutom har en de som har förväntningar eller följt mig eller alltså vill se vad jag gör. Det är ju verkligen ett privilegium. Det som, så att jag upplever faktiskt inte det som ett problem. Det kan snarare vara en slags en publik som är kunnig eller intresserad. Den är också medskapare lite grann. Men det som jag minns när jag gick på Mejan då, eller konstskolan, då tyckte jag det. Och det var ju inte det att jag var känd, tvärtom. Men så det var svårare de då, kände nästan ju till mig. Och det här att några tycker sig veta vem jag är eller vad jag gör, hur jag gör innan jag själv vet det. Det kan vara väldigt, och det är ju som ett barn också. Eller när man är ungdom. Liksom, att få en stämpel på sig. Så. Ja, och världen, både vi själva eller jag själv och liksom omvärlden har ju väldigt bråttom med att säga vem är jag egentligen och vad gör jag och vad vill jag och jag menar, vad är det, får det för konsekvenser? Och det här att inte kunna uppehålla sig heller där i den här öppenheten som är ju fantastisk när man är så ung. Det var en press att liksom presentera sig och att vara någon och att ha kommit fram till någonting. Och då tyckte jag att jag måste bort och då åkte jag till London. Och det var väldigt bra. Så att ja, och det var faktiskt efter, då hade jag redan ställt ut här i Malmö min första utställning på Galleri Läger. Och det hade gått jättebra. Men jag kände ändå att när jag skulle in i ateljén, men herregud, ska jag stå här nu resten av mitt liv? Jag blev faktiskt lite deprimerad och tyckte att det var väldigt tomt och skulle jag vara färdig och ska jag nu ställa ut vartannat år? Jag menar, jag hinner ju med mycket mer än det. Jag tyckte det var väldigt tomt. Och då tänkte jag att jag måste ju hitta ett sätt att lära mig själv att kunna utvecklas eller gå vidare på djupet utan att ha lärare omkring mig eller vara på en skola. Så jag satte igång en slags lärande. Ett lärande av mig själv kan man säga. Och ett steg var då att faktiskt inte se mig som färdig. Jag kände mig väldigt omogen måste jag säga. Och jag åkte till London, kom in på Royal College på Sculpture Department. Och det blev också ett slags ställningstagande, för jag var ju inne på skulptur redan. Jag hade börjat gå till verkstaden och göra någon slags hybrider mellan måleri och skulptur. Och då gick jag på Sculpture Department som är väldigt traditionstyngd. Och det var väldigt bra. Och det nästan allra viktigaste var att bryta upp och att överraska både mig själv och omgivningen. Och det är fortfarande de som tror det räckte med ett år, men att jag åkte till London. Vissa tror att jag är där fortfarande. Jaha. Så att det behövs inte så mycket för att stöka till lite. Jag tänker att det var för mig sätt var för det dig väldigt viktigt. Så det var som att alla väntade sig vad som helst av mig efter ett år i London. Då var jag liksom en ny människa. Ny identitet. Och det, jag var ju inte förändrad, men det var som att omgivningen såg mig lite annorlunda. Och väntade sig någonting nytt då. Ja, just det. Och då kunde jag också ta vissa steg. Drastiska faktiskt, stora steg. Det gav mig en anledning att på något sätt göra ytterligare val och vara tydlig och vara kompromisslös på något sätt. Och apropå skulptur då, så sitter vi ju precis vid ett av dina verk, Fury. Har du lust att berätta lite om hur såg processen ut då? Ja, nej, men det där är en längre process än det verket, för jag gjorde två furier då, eller furies. Eller man säger inte furies, jag gjorde Fury 1 och Fury 2. 2017, och det var slags störtade lerkvinnor. Och jag tänkte mig nästan att de störtade liksom ner i marken. Och
De var svarta och de hade också svart päls. Och jag kom på det här på sommaren så att det fanns inga pälsar i second hand affären. Jag tänkte jag går inte och köper en ny sobelpäls kanske och bränner den eller svärtar ner den. Så att jag letade då och det blev så komplicerat slut så att jag fick beställa pälsar från USA. Låter dyrt. Ja, de var inte så dyra faktiskt. Det var, jag vet inte vad man ska jämföra med, men jag visste ju inte heller vad jag skulle jämföra med. Men jag tyckte det var överraskande billigt och det var väldigt vackra coyote-pälsar. Så det var ju verkligen vilt. Och då klädde jag de här två gestalterna i pälsar och gjorde dem svarta och målade egentligen kan man säga. Det var ju hemskt. Jag förstörde pälsarna genom att måla svart på dem. Mm. Men de blev ganska, de blev nästan så, det blev så starka, alltså så till den grad att jag nästan drog tillbaka dem, att jag inte ville visa dem. Men sen gjorde jag det ändå och många som blev väldigt berörda och det är också för mig ibland väldigt viktigt att få en reaktion eller att var det här möjligt eller liksom rimligt att visa eller ta till sig. För jag tyckte de var ganska, de uttryckte verkligen en bestörtning bokstavligen. Mm. Och en slags destruktion liksom. Mm. Men jag tänkte ilska, alltså som fury, det är ju fury på engelska, raseri. Och det är också en ordlek med päls. Mm. Och furierna är de här kvinnliga mytologiska gestalterna alltså från det antika Grekland. Som ju är vilda, rasande och galna. Mm. Och det är väl också den kvinnliga galenskapen eller liksom den kvinnliga aggressionen anses ju vara galen i många sammanhang. Historiskt har det ju varit så. Ja, verkligen. Och då tänker jag också att den kvinnliga, att det finns i den här både djuret, liksom den djuriska ilskan eller faran, vildheten, men också en kvinnligt attribut och en päls. Mm. Alltså, och också fallet, en kvinna i sin päls som störtar på något sätt. Det är ju ett väldigt högt fall kan man säga. Mm. Och där har jag nog, som jag ibland haft svårt att beröra, men jag har tänkt på de här bilderna från man har sett från andra världskriget och när gettorna tömdes i Warszawa och andra. Och man deporterade. Och det kanske var både när de fördes till gettot och då kom ju många familjer som alla, det var ju alla klasser från alla sammanhang, alla åldrar. Och man ser de här familjerna som går då med sina, jag menar vissa eleganta damer och lite äldre och som går iväg med sin kappa, sin päls och sin hatt. Och de vet inte vad som väntar och jag tycker det är en sån förfärlig bild. Mm. Av ett nedstörtande och att det är faktiskt andra som orsakar det. Mm. Och då kanske det känns svårast med den här kvinnliga modersgestalten i päls och kappa och med sin fina väska och som har barnen omkring sig. Hon kanske är mormor eller farmor och som då både deporteras och liksom störtar. Mm. Det är en väldigt smärtsam bild ju. Mm. Så det finns i den här pälskvinnan. Mm. Och det återkommer ju då fallet därför att just kvinnan som ofta är den mer förfinade, den som smyckas på ett annat sätt än mannen. Sen har det ju förändrats i några generationer. Mm. Det beror på vad man är i världen också naturligtvis. Mm. Men så blir det en större kontrast helt enkelt. Mm. Jag tänker också på när jag var liten och växte upp i Göteborg. Och man stod och väntade på spåren så satt det som man kallar en fyllegubbe helt enkelt på en bänk. Och jag var inte så rädd. Ibland satt de längst bak i spårvagnen och ropade. Eller,
Men jag var inte rädd. Mm. Jag tyckte det var lite kul ibland att prata med dem. Det var inte så att jag satt med där, men de ropade eller sa något, retades. Eller, och så kunde man ändå ha en slags kontakt, fastän det här var ju män som verkligen var ibland hemlösa och fallna, kan man säga. Mm. Att de har hamnat, liksom, ramlat ur bilden. Men någon gång så var det en kvinna som satt med, en äldre kvinna, men som var just berusad, hon var smutsig. En fallen kvinna. Ja, och hon skrek, hon var arg och hon satt med de här. Och då var jag plötsligt lite rädd, eller jag kände att det var mer otäckt, och hon var ju mer ovanlig också. Mm. Och då, sen dess har jag tänkt på, varför är det en skillnad och vad är det som gör att jag då, som tyckte mig vara öppen eller orädd, ändå såg det annorlunda. Mm. För jag tänker nu på, när du pratar mycket om det här med fall, att man, att falla och fallen kvinna, så associerar jag till ett citat som jag läste i en intervju med dig om Gud. Att när du var liten så var du övertygad om att Gud såg dig hela tiden och att det var jobbigt. Ja, det var jobbigt. Och det förstår jag 100%. Men sen så i anslutning till det här så sa du att du drabbades senare liksom av ett citat från filosofen Wittgenstein som följer så här: att se sig själv vara i färd med att se. Mm, det tyckte jag var fantastiskt när jag läste det. Men på vilket sätt hänger de här sakerna ihop för dig? Jag tror att en slags medvetenhet om en blick, alltså är någon som ser en. Det är ju, för ett barn är det ju förstås föräldrarna först och främst som ser en. Mm. Och det är ju gudskelov att de gör det, så man inte springer ut för ett stup eller ramlar ut genom fönstret från fjärde våningen och så. Utan det är ju livsnödvändigt att föräldrarna ser en. Ju mindre man är, ju mer måste de se en eller följa en. Och sen ska man ju då växa upp, och då kan man ju... Jag var faktiskt ganska ofta borttappad som barn. Eller jag sprang bort. Alltså inte att jag rymde, men jag tappade bort mamma framförallt då när vi var på stan. Mm. Och det var faktiskt inte meningen. Jag var alldeles förskräckt, och hon var ju lika förskräckt. Men det har jag tänkt på, att jag hörde inte liksom. Jag bara gick iväg så här. Det var inte meningen, och jag var jätteledsen. Och mamma var upprörd, och det pratades ut i högtalare på NK och sånt där. Mm. Så att det, på det sättet är det ju väldigt viktigt att man blir sedd. Men den där, när jag började då liksom ta mig ut ur den här lilla synfältet, kan man säga. Då det kanske var någon som skulle ta över då, alltså att vad fanns det då? Och jag tänkte väldigt tidigt när jag var i 4-årsåldern på döden och på Gud. Mm. Och på, för jag var väldigt pojkig och var lite förrättad att jag var flicka, att jag tvingades vara det på något sätt. Mm. Så att, men sen när jag blev kallad pojke så var det ändå, blev jag ändå förbannad på det också. Så jag visste inte riktigt hur jag ville ha det. Så jag var inte så lätt kanske på det sättet. Jag ville inte bli kategoriserad eller liksom att någon annan skulle bestämma. Men det är de där gränserna igen. Ja, eller? Precis. Ja. Men jag tror föreställningen om någonting större eller högre än en blick, en medvetenhet bortom ens egen, det tror jag hade väldigt tidigt. Mm. Och det var både väldigt skrämmande och en tröst. Men jag tror att det var också min, vad ska jag säga, självmedvetenhet. Om man pratar i freudianska termer så är det ju överjaget. Mm. Så jag hade nog kanske ett överjag också som övervakade mig själv i min självmedvetenhet. Och det tycker jag Wittgenstein säger. Mm. Och jag har också gjort, min första film var ett självporträtt där jag ser mig själv ovanifrån. Just det. Och det är väl det som man föreställer sig är en gudsblick. Men jag tyckte bara det var helt otroligt att det var på, han öppnade ett utrymme som jag inte visste fanns, kan man säga. Att någon tänker så. Det var en aha-upplevelse att det här. Ja, det var det. För det, han skapade, om man säger så här, om man känner sig så här liksom, så kändes det som att det blev ett mellanrum i mig själv där jag kunde iaktta allt detta. Just det. Att det inte blev så påträngande. Mm. Och det tror jag
också jag gör i mitt konstnärskap. Mm. Jag iakttar de här... Det är ju fantastiskt när det öppnas rum inom en. Ja. Ungefär som man drömmer. Fantastiska drömmar tycker jag är att man hittar ett rum, ett ytterligare rum i sitt hem, ja, i sin lägenhet. Så, nej men, har det här legat här hela tiden? Ja, precis. Och det är ju underbara drömmar, jag tror, som man kanske drömmer ibland när man är låst. Precis. Så visar drömmen en ny väg eller en öppning. Mm. Medan är man väldigt hialös under en period så kanske man drömmer mer om begränsningar eller man får varningar på något sätt. Verkligen. Alltså jag tänker också på det du var inne på lite tidigare. I början av samtalet så sa ju du någonting med att, om jag minns rätt, så sa du liksom att det var någon slags längtan efter frihet från dig själv. Mm. Och jag tänker om... Och det här med att betrakta sig själv, att bara, man vill bli fri från att hela den här identiteten. Du har ju pratat mycket om identitet också. Mm. Alltså, är det därför du blev konstnär, tror du? Att vara någon sökande efter att bli fri? Jag tror där? Det. Jag tror att både hantera rädsla, alltså att vara borttappad eller separationer, men också att veta saker om världen. För att jag blev väldigt överväldigad av världen tidigt. Och dels var det kanske genom vad jag hörde om historien och som vi var inne på andra världskriget som jag fick berättat för mig tidigt. Och jag vet inte, jag tog det till mig på ett sätt som var våldsamt. Alltså. Mm. Det var som att marken gav vika. Hur gammal var du då? Jag var väldigt liten. Alltså, det är svårt att säga var, men jag var ganska liten. Och jag tyckte också att det sammanföll med sagorna. Mm. Jag hade min farmors moster, hennes stora syster. Hon läste folksagor som hon faktiskt översatte till engelska. Och hon var en gammal fröken. Hon, som man sa för, blev aldrig gift ungefär som. Precis. Men hon var lärare och hon var guvernant hos familjer. Och hon skrev sagoböcker, hon översatte och ibland också skrev dokumenterade folksagor. Men hon läste då innantill sagor och fantastiska då svenska eller nordiska folksagor. Mm. Mm. Men som ofta bygger på grekisk mytologi, fast de är förkristnade kan man säga. Ja, så att den här treenigheten kommer in. Allting är ju tre. Det är tre prinsessor och det är tre troll och det är tre prövningar och det är tre djur. Och jag var väldigt tagen av alla de här symbolerna. Att det var ankor som skulle leta efter en nyckel på botten i vallgravsbotten runt slottet. Mycket jungianska referenser. Fantastiska bilder, fantastiska symboler. Och där finns ju alltid i sagan förvandlingen. Just det är en prövning och det handlar alltid om sanning och true love. Konfronteras med sitt största mörker och sådana saker. Precis, att man måste gå igenom det här. Och Prins Hatt under jorden var väl den som gjorde mest intryck på mig. Och där är det faktiskt ovanligt nog en prinsessa som ska rädda prinsen. Just det. Men han var ju under jorden och det är ju som en Orfeus saga som jag blev djupt tagen av. Och det var tack vare Irma då, min farmors äldre syster. Men för att inte helt ge mig ut i sagornas värld så får du nästan återknyta där ja, så att vi kommer tillbaka till stora vägen. Den stora vägen var väl, eller frågan var väl liksom om det stämmer. För jag tolkar lite så, om det stämmer att du liksom, ditt konstnärs, alltså att varför du blev konstnär var lite grann en slags längtan efter att bli fri från den där identiteten och den där att betrakta sig själv och att vara någon och vem ska man vara och få lov att vara ingen och allt det här liksom. Ja, kanske lite. Mm. Jag tror att som barn vill man ju bli någon. Mm. Men samtidigt hade jag en väldigt stark... Jag kände, jag är uppvuxen i en familj, jag var ju så liten innan min familj var mer offentlig. Det begrepp jag ju inte riktigt när jag var 4-5 år så där. Då var det väl mer att man förväntades göra en massa saker. Mm. Man ska dansa ballett och man ska gå på barnpromenad och man ska segla och man ska åka och hälsa på några
människor som man inte känner. Alltså det var en massa saker man skulle göra hela tiden. Och jag tyckte att jag hade fullt upp. Mm. Så jag tyckte hela tiden, och det har jag gått tillbaka till, för att var det med mig egentligen? Varför jag var så... jag tyckte hela tiden att jag blev avbruten. Men jag kunde ju inte formulera vad det var jag höll på med. Konkret var det att jag ritade. Just det. Eller stängde in mig i ett rum och dansade. Och det var ju väldigt pinsamt om någon kom in. För jag var ju liksom inne i en annan... och jag tror inte det såg så graciöst ut om man hade tittat in med den här fyraåriga flickan som såg ut som en pojke. Men jag hade någonting som jag behövde göra. Och jag tyckte alltid, varför ska jag klä på mig alla de här kläderna och gå ut nu? Och det blev ju bråk om det. Och vi var ju fyra barn, så att det är klart att min mamma, som ju tog huvudansvaret, behövde lite tid ibland. Men jag tror att, så att först var det mer att jag ville vara i fred. Men sen var det också en både lusten, men också att hantera faran. Liksom. Mm. Det som skrämde, det, att hantera det, att inte det bara slog en rakt i ansiktet. Livets... Det tror jag behövde en buffert, och det tror jag är säkert... ha med saker att göra. Men jag behövde också ett eget rum. Mm. Och det började jag ju tidigt med. Mm. Och därför tycker jag att det är intressant när jag gjorde mitt underjordiska rum då på Vannås, som jag gav titeln Svindel. Där har jag ju faktiskt inte bara gjort mitt eget rum, min ateljé upp och ner i underjorden, som i Prins Hatt under jorden. Men det är dessutom ju ett skyddsrum. Just det. Och då är det här paradoxen, eller det paradoxala i att man vill både vara i fred och skydda sig från faror, men man vill ju inte kvävas i sin trygghet. Nej, för du pratar ju mycket om att det krävs mod och att våga utsätta sig. Ja, men det gör det. För en sida av mig vill bara vara i fred. Alltså. Mm. Och den får man ju, man får ju liksom odla lite en slags... Men du är ju dubbel då, helt van enkelt. Vid, precis, man får hela tiden hålla kontakt på något sätt med omvärlden, så man inte isolerar sig. Precis. Och du är ju också känd för din mångtydighet och din dubbelhet. Och jag tänker nu på många av dina titlar. Till exempel den här utställningen heter ju... Kastad eller cast. Jag är lite nyfiken på ditt förhållande till språket i den kreativa processen. Och allt mer framträdande, kan man säga. Det hör du också kanske när jag talar om det. Du pratar mycket i så här lite ord. Jag verkligen känner att jag kanske ska börja skriva poesi istället. Ja. Nej, men jag tycker att språket är... Det pratade vi om här tidigare när vi har under pressvisning och med alla som jobbar här på Skissernas, men att orden, när jag var yngre och väldigt ung då, elev på Mejan och sådär, då hade jag väldigt svårt att tala om vad jag gjorde. Mm. Och då förväntades man ju tala, och jag bara skojade. Jag var helt, alltså, och en av mina professorer, han hade sagt till en av mina klasskamrater att Charlotte, hon har ingen respekt för mig. Och jag blev så paff. Jag hade ju väldigt respekt för min professor, det var Olle Kåks då. Mm. Men jag vet inte vad det var, men så fort någon var på så här så bara fintade jag bort dem och skojade bara. Och det är ingenting betydde någonting. Det är väl inget, det kan jag bara skoja. Eller jag kunde säga, nej men det där är inte så viktigt, jag håller på med det här. Så jag tror att jag gillade inte riktigt när de trängde in med en hörna. Mm. Och då blev jag lite så där ironisk bara. Mm. Och det gjorde ju, jag isolerade mig ju lite på det sättet, för att det var ingen som kunde komma åt mig. Och jag insåg själv att jag måste ju ändå kunna ta till mig någonting. Men det var ju svårt för mig att segla och ta instruktioner. Mm. Svårt för mig att ta körkort. Men för att jag kunde inte ta instruktioner, det är inte klokt. Och till slut kände jag att nej, men det här måste ju vara något allvarligare fel. För jag ville ju faktiskt ta körkort, det var ju frivilligt. Men då tröstade mig Marie-Louise Ekman, då, min professor också på Mejan. Hon sa att men det är ju därför du är konstnär, sa hon. Ja. Du har din egen logik. Hon förstod ju det där, hon kan ju inte cykla. Nej.
Det kanske jag inte fick säga. Det kanske jag inte fick säga. Det var roligt. Förlåt Marie-Louise. Men alltså, på vilket sätt hänger det ihop med språket? Och du sa att... Nej, men jag tror att om man vill lära sig på sitt sätt. Ja. Och det har jag tidigt känt att om jag inte renast fattade, då ville jag liksom gå in i ett eget rum och fatta. Och det är väldigt konkret, fatta, man fattar tag. Eller man, ja. Jag ville göra det själv. Det var som en hemlig liksom, process. Så lite som en trollkar så måste jag gå in liksom, och fatta själv. Hjälper språket dig med... Ja, nu är du inne på språket. Ja. Nu kommer jag in på andra saker. Nej, men precis. Det är jättespännande. Nej, men alltså, språket har då blivit viktigt för att jag var väldigt tyst apropå det jag beskriver nu. Ja. Så jag kunde inte berätta om det jag gjorde. Och jag tror att det var ju därför jag gjorde bilder. Det var därför jag behövde ett visuellt språk. Ja. Därför att det fanns en tystnad i det. Och som uttryckte sig på ett annat sätt. Och där man kunde nå varandra eller uttrycka sig utan ord. Mm. Det är ju ändå grunden för att vara bildkonstnär. Klart. Annars kan man ju, och det har jag också varit kritisk mot, en för stor... att man ska behöva förklara. Ägna sig åt teori och förklaringar och beskrivningar innan man ens har börjat. Va? För att det kan styra bort den från det allra viktigaste, det här som är outtalat eller oformulerat. Det är det man ska formulera, då måste man vara väldigt lyhörd och väldigt trogen. Mm. Men med åren när jag har fått se att jag har ett språk, att jag har nästan ett arkiv av bilder och verk, då är jag mycket, jag tror inte att jag kan förstöra det jag har gjort. För jag tror att det var det jag trodde, att mina ord liksom nästan dödade jag var lite rädd för bilderna. Mm. Ja, jag kände det, att jag hade också ett ordflöde som mer var också en... ett yttre skydd. Mm. Så mitt språk var också en fasad, tror jag. Mm. Medan det verkliga språket var bilderna. Och sen när de fick fäste på något sätt och jag hade byggt upp någonting, då var jag trygg med att jag har sett också genom åren att men det blir inte förstört. Nej. Och sen trodde jag kanske också att alla, apropå Guds blick då, men att alla också bara såg precis rakt igenom mig. Ja. Så jag förstod inte att de ser ju inte vad jag tänker. De ser inte vad jag gör. Och jag trodde också att alla förstår precis. Att det var övertydligt. Mm. Och det har jag också lärt mig, att man kan ju säga, berätta om en sak flera hundra gånger. Och människor går inte omkring och vet exakt allting om vad jag gör. Nej, jag känner igen det. De är inte särskilt kanske intresserade heller allihopa. Nej. Men jag menar bara att min känsla, och det kanske också var en lite så här uppförstorad bild av sig själv, som att man går ut och tror att alla ser som Kalles klätterträd när han har nya skor. Ja, precis. Du vet, och då väntar han sig att det ska applåderas och kastas konfetti. Och den känslan vill man ju också bevara, att tro på någonting så mycket. Precis. Så att man tror att man hamnar i centrum. Mm. Och då har du igen det där dubbla, att ta den där platsen är ju nervöst också. Mm. Och man vill inte ta den utan att ha någonting att ge. Just det. Och stå där, just som vi pratade om tidigare, tomhänt liksom. Nej, precis. Eller ännu värre, naken. Ja, precis. Ja. Skräckbilden då. Ja, den här, precis. Men apropå skräckbild då, vad är den, om du skulle försöka bara säga, finns det någon så här värsta fiende för dig i den kreativa processen? Någonting som är så här, det undviker. Ja, men det är om det går för fort liksom. Ja. Och det har jag också fått hjälp av. Mikael van Rij skriver ju väldigt fint, och även Saul Anton. Men i den kommande boken, nu finns ju texterna här i presspaketet eller i publikpaketet. Men just detta att, ska jag se om jag kommer ihåg vad jag var inne på nu, för jag fick en annan tanke som korsade så här. Din värsta fiende. Nej, men det var det jag skulle säga om Paul Celan då, eller Paul Celan som man säger på franska. Att... tanken går så snabbt, och att det går för snabbt.
Så att man tänker sig någonting ungefär som jag sladdar in i rummet här och bara försvinner ut. Liksom. Jag vet, Chaplin har gjort en dans där han liksom, han bara försvinner ut så här. Och sen så dansar han lika fort över scenen och försvinner på andra sidan. Och det kan jag tänka, om jag går in i mitt rum så går mina tankar så fort så att jag liksom, jag kastas ut ur ateljén också. Därför att jag har inget tålamod. Ah, okay. Och det är min största utmaning. Det har det varit att... Har du något trick? Ha tålamod. Nej, men ha tålamod. Nej, men tålamod. Mm. Jag kan känna att jag har en och det är väl det jag har tränat, tror jag. Den här otåligheten eller vårdslösheten. Mm. Och att det här... det är väl ingenting. Och jag kan också känna... Det pratar jag mycket med... När jag jobbade med film, så Kalle Boman, som också har betytt mycket, som är då filmproducent och har jobbat med många, med Marie-Louise då, Ekman och med Roy Andersson och Ruben Östlund och så. Och han har varit lite mentor och rådgivare och producent samtidigt. Mm. Och jag gjorde många av mina första filmer då med honom och hans son Thomas Boman, som är filmfotograf. Och då ofta till stora filminstallationer och så där, så hade jag så här små skisser. Mm. Och det sa jag så här, när han sa, oj vad liten, och han kunde knappt se. Mm. Ja, men så här, sa jag liksom. Och då förklarade jag för honom, jag vill inte att den ska läcka. Ja. Så att ibland om jag gör för stort, för tidigt, då är det som att den läcker. Måste hålla det inom... Jag måste hålla det ganska smått först och se om det kan växa. Och det är ju lite som en armering. Eller... Ja, just det. Det måste ju hålla. Liksom. Det är en slags struktur eller bygge som ska hålla. Just det. Spännande. Ja, och det har krävt mitt tålamod. Det har krävt ditt tålamod. Men det är också, tror jag, väldigt viktigt för en konstnär att förstå och inte känna sig dålig när man stöter på sig själv. För att många gör det därför man tycker... Varför kan inte jag klara det här? Jag borde. När min kollega eller min klasskompis där gör det här. Varför ska det vara så svårt för mig? Ja. Och så tror man att det är något fel, men kanske är precis felet det rätta. Mm. Precis ens brist är ens karaktär. Ens bränsle också kanske på något vis. Ja, och sen också att det som jag ofta kallade dåligt samvete, det var ju min drivkraft. Mm. Och det som vi talar om, för kanske ett inre tryck. Mm. Så att det försökte jag bli av med fram till jag var 25 eller 26 år. Och nu har du accepterat jäkla det, energi eller? Att bli av med sin energi. Ja. Varför skulle jag bli det? Ja, precis. Därför att jag kallade någonting som var negativt. Det, det var väldigt viktigt. Och det jag tror jag kom fram till, det var att det kommer alltid vara så här. Du kommer alltid... var så här. Mm. Och du kommer inte förändras på det sätt du tror. Acceptans, och då blev jag en slags försoning med att hela tiden befinna sig i rörelse. Mm. Och jag ville hitta en fast punkt. Det går ju inte. Det går inte, nej. Det går tyvärr inte. Nej, och det är så himla, jag tycker det är så perfekt avslutning att komma fram till den slutsatsen. Ja. Att vi måste våga befinna oss i ovissheten. Ja. Tusen tack Charlotte tack. För att du kom hit och ville prata med mig. Tack så väldigt.